galning. Tror du det är någon jädra ekorre eller? Ja, ska jag nu ramla ner och slå ihjäl så gör det mot den här vackra solnedgångsbakgrunden. Det har varit något. Stolle. Om ni hör något som prasslar i bakgrunden så är det den andra stollen som går bland löven och letar efter något. Nej, bara sitter och tittar. Ekorren satt i granen. Kom ner nu. Jag åldras 7 år varje gång uppe i träd. Kom ner nu. Hoppar du fan inte över till andra trädet nu igen? Ja, det är samma träd. Jag tittar på så. Den går av om du går på den. Ja, den verkar inte heller så jävla stabil. Vad fan ska du där ute göra? Gå ner. Nej, du, tänk inte ens tanken att hoppa dit. Nej, just det. Till och med du har så pass mycket hjärna. Mrr, skulle jag inte ha sagt. Nej, jag skulle inte ha sagt det. Jag skulle inte ha sagt det. Ja, kom ner nu. Titta inte uppåt, titta neråt. Ja. Galning. Ja, den är på tafsen. Den är på tafsen. Åh, vad härligt det var att stå här inne då. Och blicka ut mot solnedgången. Söndagen den 19 april, ja. Och med detta säger vi bye bye för ikväll.